Hej, det är Mata604 här och idag ska jag släppa min nyårsvideo. Och den ska jag berätta lite nya saker i och jag ska dessutom ha ett litet nyårsfirande. Jag tänkte då börja med att berätta att 2013 ska jag fortsätta med min vanliga single player let's play, fast då ska jag köra på den här världen tänkte jag. Tills jag dör eller vad fan än händer. Hoppas inte jag dör för då blir jag förbannad. Och så mycket mer vet jag faktiskt inte vad jag ska göra 2013. Jag kan först ha lite inreda det här och fixa taket och lite sånt här. De andra världarna jag har kört på, de är raderade för länge sedan. Den här världen har jag visat förut i min durability-video. Som tydligen inte så många gillar. Mitt hus och sånt där. Och där uppe ser ni lite hemligheter. Jag vill bara önska alla ett gott nytt år. Och god jul lite i efterhand. Lite för sent. Så jag tänker bara gå upp här. Just det här är ju helt och hållet survival. Jag har gjort det här på survival. Inget annat. Så... alla de här har jag också skaffat på survival. Och det här är bara ett litet rum jag gjorde snabbt. Så jag kan ha lite nyårsfirande och jag tänker tyvärr fuska lite nu och göra det till lite solnedgång. Fast vänta, det är vid midnatt som det är nyår. Så nu är det fullmåne till och med. Det var det igår. Och jag ska då visa lite raketer och säga gott nytt år! Fel knapp. Som sagt, då ska jag visa lite raketer och säga gott nytt år! Ja, yeah, grön och vit, röd, blå, vitt, blått, vitt, grönt och blå, rött, någonting. Ja, sköna. Jag hade bara nya raketer. Men det var lite snabbt. Nu ska vi se om vi kan bli av med den här jävla skiten. Det var en snabb liten, fan, video. Den här kommer tyvärr upp en dag innan nyårsafton, så... strunt i det. Det var allt. Hoppas nu ni får ett bra slut på 2012 och en bra början på 2013. Hej då!